Kan en morot bli hur dyr som helst? Eller var går gränsen? Jag tror den kan det. Jag ser egentligen ingen skillnad på en morot och en tryffel. Utan det handlar... Det där är bara grillar i huvudet hos folk. Enligt siffror från Krav ökade försäljningen av ekologiska livsmedel med 340 miljoner kronor i Sverige 2020 jämfört med året innan. Det motsvarar en uppgång på 3,5%. Och det finns många skäl till varför allt fler vill äta hållbart. Den egna hälsan, klimatet och för djurens skull är de vanligaste. Men kvalitet och smak väger också tungt. Av de 16 restauranger i Sverige som har stjärnor i Guide Michelin är 5 kravmärkta. Restaurang Gastrologik i Stockholm är ensam bland de 2-stjärniga om att vara kravmärkt. För oss så var det en morot att utveckla vårt arbete med hållbarhet. Vi kände att vi är rätt så duktiga på att minimera matsvinn, vi är rätt så duktiga på liksom att köpa in bra hållbara råvaror och så vidare. Men vi behövde liksom en spark i baken att ta tag i vårt kem, byta ut det, se över PVC-plasterna i köket, engångsmaterial, hela den biten. Och genom att Krav anslutade oss så fick vi en spark i baken och vi kunde se över en mycket större del av arbetet med hållbarhet än bara inköp. Gastrologik tappade 5 miljoner kronor i omsättning under pandemiåret 2020. Men näsan hölls ovan vattenytan och när nu restriktionerna är på väg att mildras är förhoppningen att allt snart kan vara som vanligt igen. Då kan också inköpen av råvaror öka och i sin tur ge lättnad åt hårt pressade leverantörer. EFN har tidigare berättat om Gastrologiks nära samarbete med den ekologiska bonden Mia Jonsson i Lidköping. Ett samarbete som bygger på djupt och långsiktigt engagemang från båda parter. Och det är så det måste gå till, säger Jakob Holmström. Vi tycker väl själva att vi är rätt så passionerade när det kommer till matlagning. Och ska man lyckas hålla det här genom hela kedjan så vill man ju såklart att producenten av råvarorna ska vara lika passionerad och brinna för det här lika mycket som vi. Och kan man dessutom samarbeta och lära känna personen i fråga så har man helt plötsligt en plats eller en grogrund för någonting helt fantastiskt. Anita Falkenek är vd på Krav och hon välkomnar att stjärnkrogar tar ekologiskt ansvar. För generellt finns en del att göra inom restaurangsektorn, anser hon. Och när vi som konsumenter går till dagligvaruhandeln och köper produkter, då är vi ju jättenoga med att vi vill att det ska vara svenskt, vi vill gärna att det ska vara ekologiskt och kravmärkt. Alltså vi är noga, vi vänder och vrider på produkterna väldigt noga. Men när vi samma konsument går till en restaurang så är vi ju inte lika noga med att fråga var kommer köttet ifrån, hur är fisken, vad är den fångad någonstans och hur har de här potatiserna kommit till så att säga, är de odlade utan bekämpningsmedel inte, så vi vågar inte riktigt ställa de frågorna. Och då tror jag också att branschen inte har känt samma tryck att driva utvecklingen. Om man driver en restaurang och vill att den ska bli kravmärkt, hur går man tillväga? Vad är det viktigaste att tänka på? Till att börja med, jag skulle rekommendera de flesta restauranger helt enkelt ta kontakt med oss på Krav så kan vi verkligen hjälpa dem att sätta dem på spåret. Men det handlar naturligtvis om att börja och öka sina andelar av kravmärkt och ekologiskt och även MSC-fisk. Så börja med att försöka köpa in så mycket som möjligt. Sedan behöver man ta kontakt med ett certifieringsorgan som vi kallar dem, som är kontrollföretagen. De finns på vår hemsida. För det är ju de som sen ska komma till restaurangen och verifiera att restaurangen uppfyller den här nivån som kravsregler statuerar. Och sen kommer det här kontrollföretaget att komma en gång per år och kontrollera att nivån bibehålls. Och sen behöver man ju se över att man har miljömärkta rengöringsmedel och sen måste man utbilda personalen också med jämna mellanrum. Och där finns det också support på vår hemsida med EU-utbildningar och andra utbildningar. Så att det finns rätt mycket support och verktyg runt omkring för att en restaurang ska kunna komma igång. Vetskapen om att maten är hållbar betyder mycket både för restaurangpersonal och gäster, menar Jakob Holmström på Gastrologik. Men hur var det med moroten och tryffeln? Kan moroten uppfattas som lika god och kan den även betinga samma pris som den vanligtvis högre ansedda tryffeln? Det beror säkert på vem man frågar. Men klart är att betalningsviljan ökar för ekologiska grönsaker och rotfrukter av hög kvalitet. Och att det är många faktorer som spelar in när vi formar vår uppfattning om vad vi äter. Det gör jättemycket för våran upplevelse som kock att veta att man jobbar med bra saker. Men sen så, ju bättre utgångspunkt man har, desto bättre produkt skapar du allting. Så det är självklart att du vill ha så bra utgångspunkt som möjligt.
för att kunna leverera det bästa möjliga. Så ja, det skapar en, alltså det förgyller, såklart. Men att kunna kommunicera till gästen om en hållbar produkt, det är också ett mervärde. Och jag tror idag så efterfrågar mer och mer gäster just det. De vill kunna liksom äta med ett rent samvete. Kompassen, eller den moraliska kompassen man äter med, liksom, det är liksom det femte smaksinnet nästan. Och det ligger någonting i det. Fine dining-delen av restaurangbranschen har fått kritik för att i grunden inte vara hållbar. Och Jakob Holmström förnekar inte att det finns utmaningar att hantera. Nej, som produkt är ju fine dining inte speciellt hållbart. Jag menar, man reser någonstans eller man tar sig någonstans. Man äter på en plats och lämnar sin egna matplats hemma tom. Ofta så får man ju inte ta hand om matsvinnet efteråt och laga middag dag två på resterna. Utan det får man ju liksom lita blind på att kocken gör något annat av. Men som produkt så är liksom fine dining mycket mindre hållbart än att äta hemma. Men det är också en njutningsform. Så det får man inte förringa heller. Det är viktigt på andra sätt. Men jag tycker däremot man kan, som kock och krögare, kan man försöka göra det så hållbart som möjligt under premisserna. Men nej, som produkt är det inte speciellt hållbart. Det finns hållbara alternativ, det gör det.